Dag 83. Den hemmavarande sonen. Men den äldste sonen var ute på fälten. När han på väg hem närmade sig huset hörde han musik och dans. Han kallade på en av tjänarna och frågade vad som stod på. Tjänaren svarade: "Din bror har kommit hem och din far har låtit slakta gödkalven därför att han har fått tillbaka honom välbehållen." Då blev han arg och ville inte gå in. Fadern kom ut och försökte tala honom till rätta, men han svarade: "Här har jag tjänat dig i alla dessa år och aldrig överträtt något av dina bud. Och mig har du aldrig gett ens en killing att festa på med mina vänner. Men när han kommer hem, din son som har levt upp din egendom tillsammans med horor, då slaktar du gödkalven." Fadern sa till honom: "Mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi hålla fest och vara glada. För din bror var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen." Lukas kapitel 15, vers 25-32. Han har rätt, ändå är han inte vis. Han har inte syndat, ändå är han kall. Han är nära sin far, ändå känner han honom inte. Den hemmavarande sonen är en dyster person som egentligen har allt, men ändå saknar det mesta. Fadern säger att allt mitt är ditt, men han har aldrig förstått vad det betyder. Det är helt uppenbart att han tror att allt är något man måste förtjäna. Hans besvikelse över att hans egen lydnad har gett så lite feedback talar sitt tydliga språk. Han har inte hållit buden för sin egen skull eller för att han tycker att de har varit bra. Det har bara handlat om lydnad för det han tror att pappan kräver för att det ska ge honom lön så småningom. Han inser inte att lydnad är en sak och Guds generositet en annan. De hänger inte ihop, i alla fall inte i evangelierna. Den som tror att man ska lyda Gud för att få betalt har missuppfattat hela grejen. Man ska lyda Gud därför att man tror att det är bra och för att man i sitt hjärta är övertygad om att det är gott i sig självt. Men den som tror att lydnaden är ett krav för att man överhuvudtaget ska få något från Gud och omvänt, att olydnad alltid leder till bestraffning, kan ju inte begripa den här liknelsen. Den sortens lydnad är den värsta sorten och tyvärr finns det gott om den varan. Man gör inte det man tror är rätt eller det man i sitt hjärta uppfattar vara klokt. Man lyder bara eftersom man tror att någon annan kräver det. I dess värsta form skyller man dessutom på Gud. Sonen spyr ut sin besvikelse på fadern eftersom han upplever sig så orättvist behandlad. För den äldre brodern var ju allt en fråga om arbete och lön, inte om förlåtelse och nåd. Den typen av terminologi finns sällan hos lydnadsteologer. Och om den finns så är den också en form av förtjänst. Nej, liknelsen om den förlorade sonen är en liknelse som en gång för alla borde göra slut på lönetänkandet i Guds rike. Lyda Gud ska man göra på grund av övertygelse, inte i hopp om lön. Gud betalar nämligen inte ut lön. Han ger bara nåd. Guds välsignelse över dig den här dagen.